Då kunde hon störa sig på att jag rakade mig med rakapparaten då och lämnade lite skäggstubb i handfatet. Och det blev ett jävla liv på det. Men sen, att hända jävla långa hår som låg i golvbrunnen i duschen, det var ingen, för det var tydligen helt okej. Och hon kunde inte heller ta kritik. För när jag sa till henne om det, då blev det blev panik. Hon började gråta. Men jag kan inte hjälpa det. Det är inte mitt fel. Det beror på cellgifterna. Ja, alltså, sådana människor kan man ju leva utan. Ja, tack. Ja, alltså nu lever jag med en ny tjej.